25 och 18. Eh, Beräkna 10 upphöjt till Lg. 100 Sen 10lg6 och sen 10 upphöjt till lg1,8. Eh, vi kan börja med den första. Så har vi 10 upphöjt till. Sen skulle jag använda parentes så att det blir så att miniräknare verkligen säger att det är en så, en, ett enda Den här hela den är ett enda tal. Inte Log är en annat, ett annat tal och hundra är ett annat tal. Det är därför jag... Så får man svar som är hundra. Sen vi tittar det andra, tio upphöjt till. Eh, log av sex. Så förväntar jag också det ska vara 6 därför jag fick 100 där. Ja. Och sen 10 upphöjt till Lg. Eh, varför glömmer jag? 1,8 så förväntar jag också att det är 1,8. Och då ser vi, som ni ser här, att vårt eh, svar är hela tiden att de tar varandra på något sätt. 10 och Lg tar varandra. De tar varandra, Så de blir ett på något sätt. Så har vi tio upphöjt till lg. Ja, det spelar ingen roll vilken siffra som helst, de tar varandra. Så blir det a. Det är den som de, att ni måste kunna förstå. Att lg och 10, de är inversa av varandra. Så att de tar ut varandra. Samma som multiplikation och division och addition och subtraktion. Och sen eh, exponent och uh, eh, roten ur. De är motsatta på något sätt. Den här de tio till någonting och logaritmen de är motsatta också. Så de blir ett och då blir det A. Ja.